kanske såg det här att... Ska se vad Nörsteby hittar på först. Men Nörsteby gör det här på ett väldigt fint sätt. Men han på egen hand skapar en halvchans. Figren kastar in den mot Sundström. Och det är en styrning och en bra räddning av Holmqvist. Snabbt uppfattat av Robin Figren. För John Nyberg är den som utvisas efter att ha varit uppe och tallat på vantarna. Kan hitta de kreativa lösningarna. Här går det ganska snabbt när pucken kommer för nära kropp på Rodin i nästa sekvens. Vad tar den studsande pucken vägen? Jo, den hamnar här och blir 1-0! Och Joakim Rodin kan ju göra mål igen. Ja, men har ni sett? Han har ju inte gjort mål sedan slutet av sommaren, tänkte jag säga. Här är Joel Lundqvist. Casey Wellman! Det är kvitterat. Frölunda är äckligt effektiva i powerplay. Casey Wellman vänder och vrider. Och så kastar han in pucken i den där trafiken som finns framför Holmqvist som till slut ändå kan få grepp om den. Och den pucken hamnar här i jätteläge för Kristoffer Ehn. Vem är det som lyfter på klubban så smart? Jo, det är Viktor Olofsson. Olofsson lyfter på motståndarens klubba och det resulterar i friläge. Figren. Var det inte. Det var Joel Lundqvist som får tillbaka pucken. Passningen är ypperlig för Filip Westerlund. Holmqvist fortsätter visa klass och stabilitet. Twitter Figren som visar sig. Här kommer läge för Fjällström! Har ni sett? Första matchen från start. Han gör mål. Och det är dessutom ett viktigt mål. Han heter Oliver Fjällström. Och idag tappar man puck och det står Fjällström. Och här är Viktor Olofsson. Och vilken räddning! Honken var borta. Men man kan aldrig räkna bort gamle Honken för han kom tillbaka. Och står för en benparad som är löjligt vacker. Men Mattias Guter vid bortre delen. Kommer ju möjligheten för Kruseman. Vilken räddning av Johan Gustafsson. Vilken alldeles utom ordentlig följsam räddning. Och hur blixtrande snabb är han i den förflyttningen? Det är ett minne för livet, det kan jag lova. Du, berätta nu för de som inte vet. Vem är Oliver Fjällström som hockeyspelare? Beskriv dig själv. Ja, en hockeyspelare som gillar fart. Full fart framåt. Trycka pucken mot kassen och hänga dit den till slut kanske. Nordic Bet. Stolt huvudsponsor till SHL.